Lingsoft är en av vinnarna i Post- och telestyrelsens innovationstävling med temat Konverserande gränssnitt för alla. Lingsoft har skapat ett program som tillgängliggör audiovisuellt material genom att förenkla undertextning med hjälp av taligenkänning. Jag heter Mikael Stormbom och arbetar med affärsutveckling i ett företag som heter Lingsoft. Och vårt projekt heter Lingsoft Delta. Syftet med Lingsoft Delta som det är vårt projekt är då att skapa en plattform för att producera tillgängliga webbsändningar med hjälp av undertexter. Vi riktar då oss mot producenter av webbvideos då för att göra tröskeln så låg som möjligt för dem att producera video tillgängligt. Och vi använder oss då av talteknologier för antingen automatisk eller halvautomatisk undertextning. Vår målsättning är att göra tröskeln till att producera tillgänglig webbvideo så låg som möjligt. Plattformen i sig är ju inte beroende av språk, men att just i och med att vi har existerande och egen utveckling för talteknologi på svenska och finska så är det de som vi fokuserar oss nu på i första hand. Vi såg där att det skulle finnas möjligheter kring att skapa en plattform för att göra det så enkelt som möjligt för olika företag, medieproducenter, offentliga organisationer, kommuner. Också att helt enkelt producera tillgängliga webbsändningar.